Vi börjar med ett sprinterlopp som trots bara 7 hästar håller mycket hög klass. Och nu har vi börjat kvällens V64. Vintrigt och kallt här på Solvalla. Vi ska återkomma till banförhållanden. Men först den intressanta spetsduellen. Där 7 King Anders ut i banan laddar för att komma förbi. Tre stalet är våldsam körning. Kubbning in genom kurvan. Och är det inte så, Thomas, att stalet har fått framfötterna först? Jo, jag tror att det var här loppet skulle kunna avgöras. Vem av de två som fick ledningen? King Anders snabbast av de två, men inte tillräckligt snabb för att ta fulla ledningen. Och därmed fick stalet ledningen. Härlig häst, stalet, femårigt sto som nu har fått öppna stenhårt för att få ledningen. Och kommer till första 500 meterna på 1.10,3, en 10,5. Oerhört tuff öppning. Vi ska komma ihåg att den här banan är inte alldeles lättsprungen och kan ta på krafterna i och med att den är hård i botten och lös ovanpå, och fäste krävs verkligen under fötterna på hästarna. Det innebär att man har hakar, hästarna måste gå med skor. Ja, åtminstone i bakfötterna måste de ha rejält fäste, och då är väl hakar det bästa idag. Tre stalet leder ut på den sista långsidan med 7 King Anders utvändigt i ryggen på ledaren. Norrmannen 1 Nice Adel som andra häst i andra spår. Finländaren 4 Incognito Camp. Där invändigt också nummer 2 Jordan tillsammans med 5 Kodak. Så ser det ut när man har passerat första varvet där och klockan stannar på 1.14,4. Tufft! Ja, men ändå har man ju lyckats där fram i ledningen. Stig Johansson och Göran Kihlström tillsammans att lugna ner tempot. Ingen av dem är intresserade av att hålla tempot uppe, utan nu försöker man ju att spara krafter inför slutspurten. Stigo sitter och tittar över höger axeln. Vet att han sitter på leken bakom Benny Spik. 3 stalet som är på väg in mot upploppet. Snart hör ni upploppsklockan ringa. Samtidigt är det Marko Nieminen som styrt i angrepp med nummer 4 Incognito Camp. Här kommer de. 3 stalet har ju fullständig kontroll över detta nu. Hon glider undan på lätta fötter. Stigo skaffar sig någon längd extra här och konkurrenterna är närmast utklassade. Loppet avgjordes i starten. Stigo är regerande champion och han regerar det här loppet från start till mål. Dennis Spik satt klockrent. Sätter iväg bilen där. Vi har startat. Favoriten 5 Chukkadeling dold bakom bilens vinge på väg mot ledningen. Joggar ju närmast till ledningen medan 9 Gone Fishing tappar värdefulla längder från start oprovocerad. Som 3 på innerspår, Blå Kusk som kör nummer 2 Macro World. Det är inte Robert Berg utan det är Erik Adilsson som ersätter Bergen bakom outsidern Macro World. Fram då som första häst i andra spår nummer 8 Screenplay som lär gå få ett tungt upp där. 3 Vernon bättre placerad med grön och gul kusk. Lars Eriksson i ryggen på ledande 5 20 Candling. Väg upp mot första 500 meterna som placeras där. Klockan stannar då på 1.14,1. Ja, en tuff öppning i det här loppet också. Jag har en känsla av att banan trots allt är i fint skick här, för att hästarna har inga som helst problem att springa fort på banan. Screenplay fick från sitt hopplösa åttonde spår en dryg första sväng fram till den så kallade dödspositionen. Där får han som sagt ett tungt lopp och han får svårt att vinna därför, tror jag. 1300 meter från mål så ligger favoriten 5 Sugar Cane Deling på stenhårt där framme. Springer mycket fortare än vad kusken Karl-Erik Lindblom vill. Hur mycket krafter tappar hästen på det här? Det där kan variera från häst till häst, men de allra flesta tappar så pass mycket så att de brukar få svårt att vinna sitt lopp. Och det här är definitivt en favorit i fara. Svens idé här, nummer 3, Vernon, får ett perfekt lopp så här långt i rygg på den hårt pullande ledaren. Men det kan ju bli en bromskloss och en problem för honom att komma runt om 20 kan du ligga nu stanna. 17,2 första 1000 meterna på ledaren. De har slutat ligga på hårt. Nu är Karl-Erik Lindblom har reser upp som ni ser. Det är ryggen på ledaren 3, Vernon, utan på ledaren 8. Screenplay går ytterligare attack bak och så sitter 2 Macro World som 3 på innerspår. Utvändigt är 7 Shoguns Killer. Och så händer det saker och ting där bak när Tommy Hané sänder iväg 4 Isco Remax från kön. Där bakom också 10 Nora Iron, kanske 9 Gone Fishing. Men 500 meter från mål så tycker jag att den som ska utmana favoriten 5 Sugar Cane Deling, det är nog ändå utan på ledaren 8 Screenplay. Vad säger du, Thomas? Ja, det ser bra ut, men vi måste komma ihåg att han har fått ett oerhört tufft lopp. Det ska inte kunna gå. Men däremot så tycker jag inte att Sugar Cane Deling fram i ledningen ser ut att ha börjat trampa vatten igen. Han går snart ifrån dem.
Han rycker undan här, 5 Sugar Cane Delingen, frontrunner som det heter, leder med 2-3 längder. Svensk 3, Vernon försöker mitt i banan men har för långt fram. Längre ut, 10 Nor Iron, kanske 9 gång Fishing. Men ledaren som kanske låg på lite för hårt i början, det har ju inga som helst bekymmer att hålla undan här. Avstannande närmast vinner favoriten 5, Sugar Cane Deling, Karl-Erik Lindblom. 3 Stell Magic, en förorsökare med 6 Amy Crown. Nu provar jag att få iväg detta i tredje försöket. Där går det bättre. Till banan laddar Erik Adinsson. Vågar han ladda ändå Amy Crown som en katapult i ledningen för nummer 7 Step Domino. Sober Judge, ja, hamnat riktigt illa till i tredje spår och nu får han kännas hur bra som helst, Sven. Nu är Sober Judge stekt i det här loppet. Det vågar jag påstå när Jim Frick backar ner allra sist nästan. Ja, så mycket betyder ett uruselt femte spår på den ganska korta eller smala Solvallabanan, och det går inte att komma iväg bra för det här 600 meter starten från spår 5. Stell Magic, favoriten nummer 3, lämnar en perfekt position som andra häst i andra spår bakom 7 Step Domino och glider fram till Amy Crown. Det gör han därför att Erik Adielsson tilläts öppna första 500 meter efter långsamma 1.16,7. Ja, och Stell Magic är ju stark och klarar av att gå i den här positionen. Vi vet ju att han senast på V75 var nära seger trots att han fick en sån här svår löpning då också. Vi vet att i ryggen på ledaren sitter nummer 2 Hi-Fi Eko. Går vi ett tack ytterligare längre bak så ser vi att 9 Lillaron sitter som 3 på innerspåret. Så kommer attacken då från 10 Master Ås. Mycket, mycket bättre fart nu när man är ute på den sista långsidan. Man har passerat varvet på 1.16,1. Inte speciellt hårt tempo har det varit. Det kommer att bli en speeduppgörelse och de som sitter i kön vet att de måste gå nu för att ha en chans att blanda sig där. In i kurvan, 6 Amy Crown. Erik Adielsson har favoriten 3 Stell Magic utvändigt. Galopp var det för 4 Singing Nick. 2 Hi-Fi Eko ut i spåren. Då provar Erik Adielsson att rycka. Skaffa någon länka, det var vinstgreppet. Inte alls omöjligt. Det blev inte bara en, det blev flera längder och det ser ju betryggande ut. Men hon har problem sista bit, det är lite vek. Uppbrottstråkarna har ringt för länge sedan. Det är snart bara 100 meter kvar. 6 Amy Crown har greppet fortfarande men är stum sista biten. När 3 Stell Magic närmar sig, liksom 2 Hi-Fi Eko. 3 eller 2 stenhårt mot linjen. Det är 2 Hi-Fi Eko som sticker dit nosen först. Och det är en läcker segerskäst från Johan Karlsson. Johan Karlsson, V64-gången. Nummer 1 Alena Elise struken. Första reserv för den strukna hästen, just Nikita Wint. I den fjärde avdelningen som är i väg där. 11 stor travar. Kör in ledningen då. Invändigt 3 Dopa som försöker ta emot 6 Evergreen Ri. Lyckas med det. Pelle Lennartsson i hästägarfärg. Lila dress. Kikar över vänster axeln. Vill ner i ryggen på ledaren. Lyckas med det. Fram som första häst i andra spåret. Ställer 7 Sonetta i högerkanten på bild då. Benny Spik, favoriten 8 Nikita Winter. Nu tror jag att Johansson laddar tidigt. Det gör han. Hon kan inte vara med första biten och Johansson tog det lugnt, men det har lugnat ner sig nu. Han är på väg i tredje spår på ett underlag som jag tror passar henne också. Skulle nu Nikita Winter få ledningen så är det nog över. Du tror alltså att Björn Goop som har börjat första 500 meter efter 1.14,6 skulle vara beredd att släppa Nikita Wint förbi sig? Det tror jag om han bara kan, för Dopa fram i ledningen ligger på en del så det är möjligt att det inte går. Och jag tror en känsla av att Liga Johansson är inte angelägen heller. Han har en häst som är så stark så att hon tål ju att gå den här tuffa positionen. Ska vi ta det en gång till då, Thomas? Det är många nya tittare som kikar på det kanske för första gången. Vad innebär det att gå i andra spår? Ja, att man får springa någon meter längre i varje kurva. Men att gå i den så kallade dödspositionen, alltså först i andra spår, är för de allra flesta hästar mentalt så pass jobbigt så att det är svårt att vinna lopp därifrån. Men vissa hästar klarar det bättre än andra och jag tror att Nikita Wint är en av dem. 1.17,2 hissar man upp på tavlan för det första varvet. Hur ska vi värdera det? Ja, en ganska tuff körning här. Ett tufft tempo, jämnt tempo där framme. Intressant är också att i rygg på ledaren sitter Per Lennartsson med nummer 6 Evergreen Ri. Per Lennartsson som har vunnit 999 segrar och en seger till och han är inne i den exklusiva 1000-klubben. Någonting för Per att jaga.
Kanske inte med nummer 6 Evergreen Reese som tillhör de mindre betrodda, men det kommer bättre möjligheter. Ut på långsidan då. Tre dopar nu under tuff press från favoriten 8 Nikita Wynn. I ryggen på ledaren vet ni att 6 Evergreen Reese sitter som andra häst i andra spår. 7 Sonetta som trea på innerspår. 4 Elma Strömland. Jag tittar i högerkanten på bild vad som händer. Det går upp för 9 Maya Sound. Då går 10 Minette Gell. Bättre för Örjan Kihlström ut i banan samtidigt som Johansson har kopplat stryptag om ledaren och sitter på leken nu mitt i sista kurvan. Vinner favoriten Thomas? Jag tror det. Hon är så pass stark så att de tar knappast några längder på henne. Det blir ingen speeduppgörelse. De flesta hästarna är tagna av tempot. Uppbrottsklockan har ringt när det 200 meter återstår för favoriten 8 Nikita Wynn. Johansson är orolig för här kommer ut i banan 10 Minette Gell. Längre ut också. Vem det är om inte Johan Karlsson? Men jättesusare. 12 Ivelion. Johansson. Fenomenal och måttar in det. Titta! Han sitter och kikar på konkurrenterna. Måttar in segermarginalen till en halv längd. Och vi har en ny favoritseger. Och Benny, nu vill jag höra ditt jubel där. Nummer 6, Bex Pride är första reserv. Och Bex Pride är ju speciellt intressant eftersom i sulken sitter Per Lennartsson. Och Bex Pride har bra chans att vinna loppet och skulle i så fall ge Per Lennartsson hans tusende seger. Håller tummarna för alla inblandade. Sven inte minst för Bex Pride med den andra av Svens två markeringar här. Bex Pride som har katapultstartat till ledningen för Lennartsson och ser kanonfin ut. Knappt slagen i senaste starten av Dream of Gold, hästen som vann gulddivisionen senast uppe på Bergsåker. Illa till honom Rotta Fine Lucrative hamnat. Ni minns den trevliga världsköten Grollen som nu är tillbaka efter lång konvalescens. Ja, han fick en spricka i hovbenet i fjol och därför har han varit borta länge, men ta sig tillbaka sakta men säkert i loppen, men nu har han fått en allt för tuff öppning här. Man kör 12 första fem och då hängde Fine Lucrative ute i spåren innan han kom ner snett utan på ledaren. Men ändå hjärtligt välkommen tillbaka den här tjecke hästen som tränas av röd kusk, Åke Glas. 1400 meter från mål då, 6 Bex Pride. Per Lennartsson, kronprins till kung Stig H här på Solvalla ute efter sin jubileumsseger. Och Rotta Fine Lucrative utvändigt. Nummer 2 Denitron sitter i ryggen på ledaren som andra häst i andra spår. 7 Wilbur Quick som trea i andra spår. 4 Väster på Extrem och det är bakom då Therese Miramis som fjärde häst i andra spår. Tempot är en 15,6. Ja, man kör stenhårt där framme och det är kanske inte så farligt för de två panelhästarna där bak, alltså, de sitter lite långt bak. Stig Johansson har ju chansen att stöta ut nummer 4 Väster på Extrem. När Johansson går så borde ju också Örjan Kihlström gå före honom och då kan det bli bra för Johansson. 9 Catwalk stötte bakifrån. Stig och var vaken med Therese Miramis gled ut ett spår. Ville ha ut Väster på Extrem där Örjan Kihlström sitter kvar. Förvånansvärt nog så väljer Örjan att bli kvar i andra spåret. Nu riskerar han naturligtvis att fastna där. Det ska bli mycket intressant att se hur Örjan har tänkt sig fortsättningen och hur han ska lösa det här. 7 Wilbur Quick ut i tredje spår sätter Therese Miramis ytterligare bekymmer. Nu 500 meter från mål säger jag. Fördel 6 Bex Pride. Lennartsson på väg mot 1000. Vad tror du Thomas? Absolut fullt möjligt. Han tittar sig ganska nöjt bakåt och konstaterar att Stig Johansson och Semiramis ut i fjärde spår. Och det blir verkligen en tuff sväng för det är ekipaget. Och nu sveper de förbi studion där borta. Per Lennartsson i ledningen. Sven Melander har fördel. Väster på Extrem. En murarhästa framför sig instängd. Mitt i banan Therese Miramis som ställer en allvarlig fråga. Men Lennartsson där framme vet att det är jubileumsseger på gång bakom 6 Bex Pride som sträcker på sig, som sticker undan. Det är rätt för Sven Melander och vi gratulerar dels Sven men framförallt Pelle Lennartsson. Tusenfall till den vinsten. Grattis Pelle. Berger. Alla tror ju att Finish från sitt perfekta utgångsläge ska ta ledningen. Håller du med Thomas? Ja, han är oerhört startsnabb och det ska hända någonting speciellt för att han ska missa ledningen. 12 Besten vinner i vänsterkanten på bild. Det togs mycket lugnt från sitt svåra utgångsläge. Han är dessutom trygg första biten medan en tuff körning är framme. Eller tuff körning egentligen. Det var liksom inget snack om saken nu Thomas. Jansson körde bara dit. Ja, det är nummer 6 Mr. Claude var för snabb för Jan Kihlström också. Men Kihlström såg ju direkt att det var inte lönt. De var lika snabba och då vinner naturligtvis den som är invändigt. 5 Big Toro med en Pelle Lennartsson i sulken som har hyllats här på Solvalla för sin jubileumsseger är på väg i spåren. Kommer att landa utvändigt med ett finish som definitivt inte kommer att släppa. I ryggen på ledaren nummer 2 Play the Piano, det säger jag samtidigt som finish har kommit till 500 meter på en 14,7 vilket han gjorde jokandes. Ja, ganska normal öppning här och Pelle Lennartsson hamnar då snett utanpå ledaren i en otacksam position. Lennartsson på jakt efter 2000 segern, men jag tror inte att han börjar i det här loppet.
Ni vet att i ryggen på ledaren satt alltså två Play the Piano. Man är där man kanske inte har sett det. Att i ryggen på fem Big Toro, som andades i andra spåret, sitter då nummer sex Mr. Claude. Jänkare som tränas där uppe i Boden av finländaren Petri Salmela. Western Winner då. Jo, sist är han fortfarande den mäktiga tysken faktiskt, som tydligen tänker ladda 700 meter. Man har passerat första varvet där på 1.17,3. Då ger sig Peter Untersteiner iväg med nummer 11 Magnifik Sund. Så kommer dundra där och landar utan på ledande finish som det är slut på sista rundan. Jag säger bingo för Sofia Gellinacka från Norsborg. För visst borde finish kunna fixa det här nu. Ja, allting tyder på det. Om han är frisk och kry för dagen och visar normal form så förlorar han inte detta. En som går bra nu från ett topplöst läge i nummer 12 Western Winners. Men Bennys idé här får ju ett oerhört tufft lopp ute i tredje spår utan draghjälp på den bortre långsidan. Sofia står där nere i vinnarskeken och sträcker på sig nu när de har 16 meter kvar hästarna. Western Winner nummer 12 försöker gneta på och stretar. Kommer inte speciellt långt för tempot är riktigt tufft nu. Man kör underkant i en 15 första 500 på sista varvet. Ett finish i ledningen under press från 11 Magnifik Sund. Övriga har just nu problem, men har Jansson också. Det är favoriten ett finish. Ja, finish ser mycket sliten ut i ledningen nu och det är inte alls säkert att han orkar stå emot. Och Western Winner fortsätter ut i tredje spår, joggar på och närmar sig de två där framme. Här kommer de då med 11 Magnifik Sund, fortfarande greppet nu. 12 Western Winner ställer en allvarlig fråga utvändigt. 9 Ugg försöker också. 11 Magnifik Sund, 12 Western Winner, sida vid sida mot mållinjen. 11 eller 12 och det är Stenå! Bingrott och hästen är ett finish, fick bensinstopp redan 300 meter från mål. Vilken härlig duell vi ändå fick mellan 11 Magnifik Sund och 12 Western Winner. Kusken Börje B.S. Johansson bakom Western Winner trodde han hade vunnit. Peter Untersteiner bakom Magnifik Sund trodde han hade förlorat. Men målfotot visar att 11 Magnifik Sund...